41 80 eller 52 41 eller 52 45. Bestäm i figur 1 och 2 mot den ytans area. Så det ska vara i 1 då. Mot den ytans area står för B. Så har vi 8,0 i kvadrat. Så får vi 64,0 kvadratcentimeter. I tvåan där, B där, är lika med 9,0 multiplicerat 7,0. Då har vi 63,0 kvadratcentimeter. Så. Det här är A. Tar vi B. Ta en annan penna, så att ni blir inte förvirrad. Framsidans area, så har vi framsidans. Det här är en kub, så area är ettan fortfarande, så har vi, skriver vi som det är då, 8,0 i kvadrat, centimeter i kvadrat, så får vi 64 kvadratcentimeter, 0,0. Den andra framsidan, då blir höjden vi pratar om nu, så har vi, gör jag så där bara. Tvåan där. Så har vi 9,0 multiplicerar med 5,0 kvadratcentimeter. Så har vi 45,0 kvadratcentimeter. Ska vi titta på C. Begränsningsarean. Så hela den där nu då. Så om jag fortsätter här. Botten och topp. Okej. Så för ettan. Total area är lika med två stycken sådana. Och vi räknade redan botten, så 64. Nej, för ettan behöver vi inte alls göra någonting. Sådana 2. Vi kan bara skriva 6 stycken. Multiplicera med 64. Kan man nog. Kvadratcentimeter. Så är vi 6 multiplicerar 64, därför det finns 6 stycken sådana, 384,0 kvadratcentimeter. Det finns 6 stycken sådana här, exakt samma där en kub. Men för tvåan det är lite annorlunda, som ni ser där nu, så toppen och botten, så total area. Hur skriver det? 2 multiplicerar botten först. 9,0, multiplicerar med 7,0, och därmed är två stycken, vad sa vi i bin då, framsida. Och det gör vi 9,0, multiplicerar med 5,0, och därmed två stycken. Nu är det bara på sidorna då, 7,0, multiplicerar med 5,0. Och allting den här är kvadratcentimeter. Så 2 multiplicerar med 63,0. Och därmed 2 multiplicerar med 45,0. Och därmed 2 multiplicerar med 35. Ni ser det som addition. Ska bara göra det. 35,0. Och det är fortfarande kvadratcentimeter. Så har vi 63, 126. Och därmed 90. Och därmed 70. Kvadratcentimeter. Då blir det 160. 186. 286. Kan man nå. Kvadratcentimeter.